Jean de Jean och Kvinna med Skeban. Äntligen är vi hemma! Åh, det var en skön grej att vara hemma. Vi har varit runt i hela Sverige, långt upp i Norrland, och nu är vi äntligen där vi hör hemma. Det ska bli så himla gott alltså. Vi har lite mysiga låtar på lag, lite gamla och lite nytt och sådär. Vi börjar från början. Kommer ni ihåg den här? Smedingspär tar fram sitt dragspel. Jannicke stämmer sin fin. Karls Hulda har sin pyttelilla munspel och sin nya röda kyl. Tack för mig och Malmö! Jag tänker dans på Rebyänga. Och vad det är som är det. Och med frågorna är vilda svängar. Öl och tydlig och nära där. Och så är det annars att vi skrattar. Slutet av augusti då och funderade och summerade den sommaren som då hade gått. Den sommaren var ganska lik den sommar som gick i år med rätt mycket regn och rusk och sånt. Men ändå några varma små minnen och varma små fina sommardagar. Och det blev naturligtvis en sång och jag tror den sången fick den finaste titel jag någonsin har hittat på. Den heter nämligen
När regnet föll från himlen så viskade vinden förlåt. Visst är det vackert? Va? Men kom här! Den dagen då du kom lyste solen av himlen. Det luktade gott av blommor och jord. Och fåglarna sjöng till den sena timmen. När du i förlysen viskar du mina ord. Ja, en sommar var på. Vi fick det tillsammans. Skratt och så följde oss sen. Det fanns bara du. Jag såg ingen annan. Aha. Och när regnet föll från himmelen viskade vinden för dem. Tiden gick fort. Snart kom hösten. Med blödande löv från päron och lön. Och en nejle till stranden. Där höjde jag rösten högt över vågornas brus. När jag sjunger vår dröm. Ja, den sommaren var bra. Vi fick det tillsammans. Skratt och sång följde oss sen. Det fanns bara du. Jag såg ingen annan. Aha. Och när regnet föll från himmelen viskade vinden förlåt. Fantastiskt vackert uppe på Bjärehalvan. Vi bor på Hallandsåsens västra slutning där det slutar ut mot havet, alltså ut mot Skälderviken. Och vi bor i ett suterränghus där på backen och har en vidunderlig utsikt. Vi ser över hela Skälderviken då. Långt borta i horisonten ser man kullen och på natten så blinkar kullens fyr så fint för oss och sådär. Och en annan sak, på sommarkvällarna kan man sitta på balkongen och titta när solen går ner i havet. Det är så himla mysigt. Och det har också mina grannar lärt sig, va? Så strax innan solen går ner så kommer de och knackar på. Kan vi inte sitta på din balkong ikväll? Alltså, ja, så ja, det kan vi väl göra.
Och vi hinner inte mer än doppa rumpan i stolen från... Du har inte någon kallöl i mig. Jo, visst har det. Jag går och hämtar en kallöl och så kommer jag och Göran som alltid lite hungrig. Du har inte sådana salta pinnar. Jo, visst har chips och så, ja visst. Så bär man ju fram det och så blir det ju fler öl. Och så, ja, ni vet själv hur det är. Dagen efter så ligger man här i sängen så står Monica och rycker mig i tårna. Så sa hon, upp och hoppa din ladedrummel. Och det är det denna sången handlar om. Den heter Du morgon. Ja. Skriva låtar, spela in skivor, vara ute och spela för folk och åka på turné och så. Och träffa glada människor nästan varenda dag. Det är så himla mysigt alltså. Det är kanon, det kan inte vara bättre va. Och ni vet, man skriver låtar så försöker man ju hitta på lite så. Och man skriver gärna om sånt man har runt omkring sig va. Naturen och sin hund, sin familj och sina grannar och sådär va. Och sina fruar till exempel. Jag har skrivit kärlekssånger till alla mina fruar och de blev så jävla glada allihopa. Det är sant. Ja, alla, det är kanske lite skrytigt va. Men jag är inne på min andra nu. Bägge två blev jävligt glada, det kan jag säga. Jätteglada blev de. För ett tag när jag var inne i den här kärlekslåtskrivandet så
tänkte jag, oh, jag ska kanske ge ut en box med sådana kärlekslåtar till fruarna. Det här var fräckt ju. Hasses bästa fruar, volymet. Men det blev bara två låtar, så det blev inte mer än singel, så jag låg ner projektet. Det var ingenting att hålla på med. Men när Monica och jag, vi har ju varit gifta nu 23 år, när vi hade varit tillsammans ett år ungefär, så skrev jag en sån där smäktande kärleksbrott. Ni vet, när man är så där rusigt förälskad, man blir röd om kinderna, ögonen timpar och så. Till frukosten på morgonen sitter man och kastar cornflakes på varandra. Och så, så kärt, va? Och på kvällen när man ska titta på tv så kasar man runt i tv-soffan till man sitter redan inne i armstödet, bara för man ska vara riktigt nära. När jag mådde så och när jag kände så skrev jag en kärlekssång till Monica. Så jag tänkte att vi skulle spela en liten bit för den här. Den heter Du är så fin. Henne blåser varma vindar som leker med ditt hår, och jag känner samma längtan som i unga. Jag ser värmen i dina ögon när jag tar din hand i min, och jag viskar i natten, du är så fin. Och ni förstår väl att jag var kär. Det var berusande mysigt. Men så tänkte jag nu är jag där som 23 år sedan, så i våras skulle jag göra en ny platta, så tänkte jag det kanske på tiden att jag förnyar min kärlekssång till Monica. Och då skrev jag en ny en. Och jag kan säga att alltså, efter 23 år så blev det lite annorlunda, för då låter det så här. Sommarklänning, om du ska bli ut och dansa så gott som det går. Sätta på barnen på min gröna cykel, för det kväll ska jag ta mig en redig stunden då. Fötterna ska fara fram, så lacka vingar, vi ska fara och flyga runt som i trans. Nu ska vi visa folket på bygden och hur man kan ha om man bara får en chans. Nu har vi jobbat hela långa veckan, vi har slitet och släpat vår eviga dag. Det får mig att må bra. Hej lilla gumman, ta på din sommarklänning, för nu ska vi ut och dansa hela kvällen ett år. Sätta på rummet på min gröna cykel, för jag har redan tappat en redig stucket år. Och fotbollen ska fara fram som läkevingar, vi ska fara och flyga runt som en trans. Nu ska vi visa folket på byggen och gumman kan ha om man bara får en chans.
annan sorts kärleksförklaring. Det behöver inte alltid vara så smäktande och vackert. Det kan ju vara lite hurtigt och glatt också. Men kärlek och romantik, det är fint. Alltså, tänk, alltså, jag skulle ju inte kunna tänka mig ett liv utan kärlek och romantik. Det är ju så mysigt, det är så gott. Det är ju det som håller en uppe på något sätt. Och själv är jag otroligt stolt, för jag har fått reda på att jag blev tillverkad i Malmö Folkets Park. Det är sant! Det är sant! Alltså, kan ni tänka er något fräckare? Alltså, här står en speleman som blev tillverkad i Sveriges äldsta folkpark. Det är ju så kaxigt så det är inte sant. Jag lär ha kommit dit med min far och gick in med min mor. Ja. Det är sant! Och här står jag livs levande. Va? Sika möten det blir i livet och hur fint det kan bli. Nu ska vi ta en sång om ett annat möte, nämligen när jag mötte änglarna en gång för länge sedan. Då blev det så här. Jag fick jobb i ett popband som var här från stan. Det var en kille som hette Lars Nilsson.
Han kallade sin musikerkretsar för Lasse Långare och han bodde neråt vid Ellingen någonstans. Han hade ett popband som hette Thunderlines och det var många musiker som spelade med honom. Så. Och Lasse, det som var, det var att Lasse hade alltid gott om jobb. Jag tror att han snackade lite extra som arrangören, att han hade engelska musiker och amerikanska tonårsidoler och sånt som sjöng i hans band. Det var väl inte sant, men han fick massor av jobb i alla fall. Och en sommar så fick vi ett fantastiskt jobb. Vi skulle spela på en sån här varieté som åkte omkring på alla marknaderna. Och ni vet, det var ju jätteroligt för unga pågar. Vår uppgift var alltså att vi skulle stå på en liten scen ovanför biljettluckan. Och så skulle vi stå och spela poplåtar där. Och så när det kommit fram tillräckligt mycket folk så kom utroparen för upp på scenen och så berättade han om alla sensationerna som fanns inne i tältet då. Det var ju dåtidens stora varietéartister. Det var en tandatlet som drog lastbilar och sånt med munnen. Han hette John Mausis. Och sen var det Mr. Swing, djävulen i den röda slängkappan. Han var fakir. Stack nålar genom halsen och sådär. Och sen var det ju lite starka gubbar och lite omtjusorskor och sådär. Och sen naturligtvis de obligatoriska stripporna då, Miss Eva och Miss Lee. Och jag kan säga direkt att det var tur att min mor aldrig fick reda på vad jag höll på med, för hade hon kommit och hämtat mig direkt. Men det blev lite sång som går så här. Det är marknad i Kiv. Vi står på en scen. Vi är till för att locka fram folk. Vi tar några låtar som ingen hör på, för en publik som vi inte kan nå. De väntar att få se Miss Eva och Miss Lee, den här varieténs attraktion. Och se där kommer de med lite vippande gång, smått förlägna för sin nakna profession. Utroparen skriker: jag lovar valuta för en slant! Plötsligt delar sig massan, de tränger sig fram. En löj, gammal vithårig tant. Må djävulen ta på dig och lära dig veta du. Må jag börja bli tung och svår. Tjäna sitt leve på det sätt som ni gör. När det är synd och förnedring och den sanna kärleken dör. Miss Eva och Miss Lee försöker att se genom mig förföriska ögon. Utroparen lägger till: det här är flickor som vill, så gott folk, bara titta och njut. De har pinkande munnar och ögon som brunn. Må djävulen ta dig och lära dig veta hur. Må en låda bli tung och svår när era dagar är slut. Att tjäna sitt leve på det sätt som ni gör. Det är synd och förnedring och den sanna kärleken dör. Ja, då må djävulen ta dig och lära dig veta du. Må det börja bli tung. Att förtjäna sitt leve på det sätt som ni gör. Det är synd och förnedring och den sanna kärleken dör. Ja, det är synd och förnedring och den sanna kärleken dör.
ska ni ha. Det var marknad i Kivik det. Nu är det så här att i början på 70-talet så greps vi av gröna vågen, min dåvarande fru och jag. Det var då vi flyttade ut till Kvinnaböske. Det gick liksom en våg genom landet att folk skulle flytta ut på vischan och leva nära naturen av det som jorden gav. Och jag kan ju säga direkt att jorden i Kvinnaböske den gav inte mig speciellt mycket, så det var en jävla tur att jag var tjock när vi flyttade in. Annars hade jag inte suttit här idag. Nej, jag inte. Nej, jag var ju stadspåg. Jag kom ju här från Malmö. Och så tänkte jag, ja men om jag bara prenumererar på tidningen Land så ordnar det sig. Men det gjorde det inte, kan jag säga direkt. Så enkelt var det inte. Men jag ångrar inte en sekund de åren som vi fick i Kvinnaböske. Mina barn växte upp där och hade ett fantastiskt liv med sina hästar. Och vi hade får och vi hade höns och gäst och ankor. Jätteroligt. Och jag träffade en massa mysiga människor som jag aldrig hade träffat annars. Till exempel min granne Nils Mattsson. Han var däremot en fantastiskt fin representant för bondeskrået. Han var en riktig gammeldags bonde. Han älskade sin jord, han älskade sina djur och naturen och sådär. Och han hade en engelsk tålamod. Han kom alltid och rättade till när jag hade burit mig bakvänt åt. Jag körde ner traktorn i lerhål ute på åkern och sånt. Då kom Nils och ro på mig. Jag hade ordnat vid Hasse, sa han. Och så boxerade han åt mig. Jag lånade hans plog och körde i tuden mot en sten. Men det fixar vi, Hasse, sa han. Jag är alltid så otroligt snäll och fin människa. Och naturligtvis så skrev jag ju en sång till Nils. Han blev så stolt och glad för den här sången. Och varenda gång han hade hört den i radio så kom han gående och från backen upp till vår gård och sa: Hasse, jag hörde vår bit på radion idag. Alltså glittrade i hans ögon. Och nu sitter han där uppe i himlen hos mina hundar och väntar på att få höra sin låt. Och det ska vi ta nu. Där kommer den, Nils. Den heter Slott för oss Nilsmats. Det luktar gott ifrån nyslaget här. Musiga kinder, det håller väl det med. Älven ska bärgas med svärdet i ett år. Mycket ska man hinna fast den sommaren är går. Kristina hon röpsar så nävarna blöd. Egon blir så trött att han vill gulla sig med bör. Maja dricker kaffe och alla ser sig ned. Nils blir på ljög, jag tror men inte fler. Älven ska bärgas med steget och vart där med hjärta ljög. Min kroppen gör bör. Det ska ni få när jobbet är klart. Men då knar det igen så när man sätter var. Solen så går ner så står de där på var. Hjärtos och granna och Nils Mattsson är glad. Nu får vi ner till sjön och tar oss ett bad. Medan Maja kugar pärror och tar fram lite mat. Hölet ska bärgas med steget och med värmeget på ögon. Vi kommer göra utan besvär. Fler ska ni få när jobbet blir klart. Nu mocknar det rejält så lär oss sätta fart. Ja, när Nils Mattsson skåras i slott och län. Klockan blir undan för bia och regn. Sillen har gått ifrån himmelen blå. När hässjorna reser så höllet hänger frå. Det luktar gott ifrån nyslaget hö. Osiga kinder, det har man ända med. Höllet ska bärgas med svärdet i ett år. Ja, mycket ska man hinna fast när sommaren är kort. Höllet ska bärgas med svärdet i ett år. Ja, mycket ska man hinna fast när sommaren är kort.
faktiskt så är det så här, nu har hösten kommit. Vare sig vi vill eller ej, och vi tycker det eller ej, så har den kommit alltså. Och själv har jag inga större problem med det. Min fru däremot, hon tycker om hösten. Hon är en sån vårmänniska. Hon går och tittar efter den här vinterjäcken och snöropparna. Och när påskliljorna sticker upp. Och, ja, det kommer upp lite sådana gröna skott lite då och då under den kalla jorden. Och vittnar om den fantastiskt varma, fina sommar som ska komma. Det tycker hon är fint. Medan jag då tycker att hösten är rätt behaglig. Man ger upp kampen mot ogräset och ställer in, det är inte lönt, nu är det slut. Och så ställer man in gräsklipparen och så. Och min favorit vistelse, det är alltså en söndag eftermiddag. Det regnar som fasen ut och det blåser och regnet piskar mot röd, man kan inte gå ut. Sitter man inne i sin lilla stuga där så har man tänt en brasa i kakelugnen. Det knastrar behagligt. Man har en kopp kaffe vid sidan om sig och en god bok som man sitter och läser. Vid mina fötter ligger vår lilla hund, lilla söta fröken Gulli Andersson heter hon. Hon ligger och snusar fint. Och Monica sitter i stolen vid sidan om som vanligt och skickar sina raggsockar som vi ska ha till vintern när det blir kallt ute. Så vi har det så mys. Nej, det gör hon inte. Det är bara som jag hittar på en annan hus att du kan köpa dina husar själv. Men man målar upp sådana fantastiska bilder, liksom, önskebilder. För många år sedan när vi renoverade vårt hus i Kvinnaby skulle vara gård så fick vi bo i en stuga nere i Engelsbäck vid stranden. Då skrev jag en höstvisa där nere. Och nu är vi tillbaka i Engelsbäck. Vi bor inte ända nere vid havet, men vi ser havet förända dag. Och nu tänkte jag skulle sjunga den sången som handlar om stranden i Engelsbäck. Den heter Höstens sista blomma i alla fall. När trädens grenar spretar nakna, marken sveper sig i ett täcke av blad. Kvar av sommaren finns det bara saknad och minnen som jag hoppas ska hjälpa dig glad. På din strand där står stugorna tomma och båtarna är uppdragna på land. När jag plockar höstens sista blomma och håller den försiktigt i min hand. När gässen sträcker mot söder och åker ligger nyplöjd och svart. Jag känner vem ju för att sommar är över. Höstens första frostna kommer snart. Och vid stranden där står stugorna tomma. Båtarna är ju fångna på land. När jag plockar höstens sista blomma och håller den försiktigt i min hand. Ännu en dag har slått. Allt är stilla och lugnt. Några stjärnor på himlen har vaknat. Över havet faller mörkret
mäktigt och tungt. Och i stranden, där står stugorna tunga. Och båtarna är ju flagna på land. När jag plockar höstens sista blomma. Försiktigt i min hand. Och jag plockar höstens sista blomma. Och låg den försiktigt i min hand. Stifta närmare bekantskap med den senast inkomna medlemmen i bandet, nämligen Jannike Stenby. Jag träffade Jannike när vi skulle göra Melodifestivalen uppe i Örebro. Då hade grammofonbolaget plockat fram henne, för de tyckte jag skulle ha en kvinnlig violinist. Och det blev Jannike, och sen dess så har vi hängt ihop oss och ler och långhand. Hela sommaren har vi spelat. Vi har varit i TV, vi har varit överallt och gjort massor av roliga grejer. Och Jannike har varit med hela tiden. Hon är jätteduktig instrumentalist, hon spelar keyboard, hon spelar gitarr, fiol, mandolin, dragspel, vad ni vill, munspel och allt. Och sjunger fantastiskt bra. Och det är jätteroligt. Och en annan sak som är rolig med Jannike är att hon kommer ju längst upp ifrån norr, och jag kommer ju här nere från söder. Och vi binder ihop landet så väldigt vackert och elegant. Och vi har inga som helst språkproblem. Har vi inte? Nej. Det går som en dans. Kan man säga. Nästan. Jo, men det går. Jag tycker också att vi förstår varandra väldigt bra. Mm. Det är väl det där när vi ska repa körerna som du tycker att min beton är inte som din. Just det, din betoning. Vissa betoningar. Men det spelar, alltså det är ju så här små detaljer. Det funkar ju bra. Vi har lite som språkskola. Hon och jag lär mig lite norrländska. Ja, och så. Så lär jag henne lite skånska så. Ja, så vi har ju kommit på det här, eller jag har kommit på det här, att Hasse, han gör inte riktigt sin läxa om inte han får redovisa det on stage varje kväll. Så att nu har vi ju tagit in det här i schemat, att jag ger han en line så här på scen som han har fått några dagar innan, och så ska han kunna den helt enkelt. Ja, och så är det vice versa också. Mm-hmm. Ja. Ska jag börja här? Shoot baby, shoot. Harta bort i harta och harta bort i här. Jaha, harta bort i harta och harta bort i här. Ja, hur var det nu? Jag var det där med matteläraren. Ja, precis. Jo, jag tror jag kan det. Hälften av hälften och hälften av dig eller något sånt. Nej, inte dig. Är det sant? Ja. Första gången man sa till mig. Nej, jag har bortat en månad. Okej, okay, du fick den där. Ja, men då ska du få en om du ska få en lätt en. Okej. Okay. Örna störta. Tvärsätt. Mina namn, Jannike är inte bara en fantastisk musikant, hon skriver låtar också. Nu ska hon sjunga en alldeles egen låt och hon ska själv få berätta om den. En stor applåd för Jannike Stenlund! Ja, en alldeles rykande färsk låt ska vi få höra som släpptes på mitt egna album i somras. Och den här låten, det är titelspåret på hela skivan. Och den, jag brukar jämföra lite, alltså texterna som är lite så här, den förbjudna kärleken mellan herr Fredrik Åkare och fröken Cecilia Lind. Skillnaden är att den här gången, ja, den enda låten som faktiskt handlar om mig själv.
Och det handlar egentligen om att jag berättar det här för de vad ska man säga, runt omkring. Det här med oro. Om man nu träffar en karl som, ja, folk inte förväntar sig att man skulle vara tillsammans med. Då kan man ju be dem att ta ett steg tillbaka och zooma ut. Och inte oroa sig för saker som ännu inte har hänt. Och det är just vad låten heter. Zooma ut! Tender, ooh.
Tack så mycket. Nu, kära vänner, ska vi tänka oss tillbaka. Det är 1962. Vi befinner oss på bygdehemmet i Östra Ljungby. På scenen står de, Hall Terry and the Strangers. Hall Terry, det var jag. Det var mitt artistnamn. Alltså, ja, man kunde inte hitta Hans Olle när man var sån råkare. Löjligt ju. Vi tog initialerna på mina förnamn Hans Olle Lennart, så blev det Hall. Så la vi dit Terry, för det lät lite internationellt och så. Och mitt kompan hette The Strangers. Och vi var ute och for i hela nordvästra Skåne. Vi la alla arenorna för våra fötter. Det kunde vara Mörarps bygdegård och Tågarps bygdegård och Gutemplartemplet i Ljungbyhed. Överallt! Och tösorna stod och drog oss i byxorna och sa, det var fantastiskt fint. Och nu, kära vänner, ikväll ska ni få göra bekantskap med 2015 års upplaga av Hall Terry and the Strangers! About the love that went on.
så jag tycker det är fantastiskt roligt att spela de här låtarna. De sitter i ryggmärgen, man har dem med sig alltid. Jag har till och med gjort en platta med sådana här låtar, för jag verkligen älskar dem. De ligger till grund för hela ens liv på något sätt. Det är så himla mysigt. Och nu när vi är ute på turné, jag får spela dem varenda kväll. Och jag har njutit och jag har tyckt det var så kul. Ett litet problem har jag, det är min kavaj har blivit lite. Jag kan inte få ihop den lite, men jag kan ha den lite annat. Annars är det bara, det klackar med taket och det är jättekul. Men nu, kära vänner! Nu är det dags för reklam! Okej Malmö, låt mig få presentera på fiol, Jannike Stenlund. På gitarr, Ola Hjelm. På gitarr, Johan Bileken. Vi har Kalle Magnusson på bas. Niklas Brandt på keyboard. Så hände en stor sak i mitt liv, en väldigt betydelsefull sak. Jag blev nämligen pensionär. Ja, jag vet, man kan ju inte tro det när man tittar på mig. Men det är sant, jag blev pensionär. Och då tänkte jag så, nu när jag är så gammal, så är det kanske på tiden att jag samlar liksom allt vad jag har fått varit med om i en bok, en biografi. Jag har ju varit i Amerika och spelat med mitt band. Jag fick träffa Fugelsan och gå runt på den här NASA i Houston och sådär. Jag har gjort massor, jag har gjort egna tv-program, jag har gjort 24 album, massor av saker jag har gjort. Jag tänkte, jag måste ju berätta det så folk får läsa om allt kul jag har varit med om. Och då bestämde vi det, vi gjorde en bok, jag skrev den ihop med en kille från Göteborg. Och sen skulle jag ha en titel på boken. Ja, Alan. Jag tittade i min låtkatalog då, bläddrade tillbaka lite grann, så hittade jag en låt som jag hade skrivit för många år sedan som heter Jag har skrivit mina sommar, och det var ju en fantastiskt bra titel på boken. Sen i våras så skulle vi ju göra ett tv-program här ute i Sunnanå. Hass och Kvinna Böskeband live från Sunnanå, och vi satt mitt i publiken och spelade sådär, och det blev ett otroligt omtyckt program. Det var ju jättekul, det var över en miljon människor som såg det på SVT. Och det var ju kul, och då döpte vi det också till Jag har skrivit mina sånger.
När jag gjorde boken så gav jag samtidigt ut en samlingsbox med 60 låtar från min karriär. Från allra första och fram till det som var det nyaste då. Och den hette också Jag har skrivit mina sånger. Och nu när vi skulle ut på den här turnén så skulle den ha ett bra namn. Det blev det. Jag har skrivit mina sånger. Han är inte dum den lille gubben, men han har mycket, mycket där bakom håret och pannan och så. Men då sitter ni naturligtvis där och funderar. Några av er har säkert hört låten, men ni andra sitter och funderar, vad är det för en bit? Den har jag aldrig hört. Så därför ska vi spela det för er nu. Jag kan säga det är Charlie-bit, va? Så om morsan sitter på sidan någon så lägger armen om henne och trycker till bitar på turnéntet och lägger pannan mot henne med saxen. Sådär. Och är det inte morsan som sitter så gör den då. Så blir det jävligt bra, ska ni säga. Kommer en riktig tryckare, alltså. Jag var en ung och reslig man.
så mycket. När jag var en liten grabb så hade jag en stor dröm egentligen, och det var att när jag blev tillräckligt stor och fick av körkort så skulle jag bli skinnknut. Jag tyckte det var så fräckt. Jag hade ju en kompis som hade en storebrorsa som var skinnknut och så. Och jag samlade på bilder av sådana motorcyklar och sådär. Jag tyckte det var så fint. Jag såg framför mig och jag for fram på en stor båge där. Och jag hade mitt svart, jag hade svart hår på den tiden. Men mitt svarta hår var blankt och bröjlkräm och vågen stod som en bra. Och det var så fint. Jag var så tuff alltså. Jag var så härligt. Nu blev det inte så riktigt i verkligheten. Utan det närmaste jag kom, det var enväxlad Husqvarna moped, kilremsdriven. Ja. Mina kompisar sa att han har en husselbarmsdriven moped. De hade ju sådana fina sundar på sånt med fem växlar och puck och sånt. Så kom jag med mina. Men det gick ganska fort alltså, men det var ändå inte som en riktig motorcykel. Men så har jag ju en bror, en lillebror, som alltid har gjort vad han vill. Han har liksom gått fram i livet och alltid brytt sig om vad folk tycker och tänker eller sådär. Vill han ha en motorcykel så köper han mig. Och då gjorde han ju naturligtvis en stor som en Harley Davidson. Han blev skinnknutad han, och han fick vara med de stora pågarna. Jag tror de var ute på Frasses bar och så. Så drog de en repa på stan och ut på landet lite och så. Och så, och där stod jag. Avundsjuk och dann. Men sen när jag började skriva låtar så tänkte jag ska skriva en nedvisande i min lille skit. Så, och det gjorde jag. Men jag kan säga, allt i visan är inte sant. Det är lite är sant, va? Lite är påhittat. Så där. Den heter Kung Ola och den går sådär. Se lite försiktigt, rakt över gatan ska jag visa dig. Handen först i konvojen, på den svarta hojen, han som sa hej. Han som sa hej. Han heter Ola, vi gick i samma skola när vi var små. Vi tyckte han var rolig, ibland men inte otrolig, men svår att förstå. Han kom och gick som han ville, han var brudarnas kille, förstår du mig? Vilka bravoror, han gav lärarnas far och aldrig gav han sang. Nu är han ledare på kvotarna i stan. Ja, de sa att han är 44 barn. Det är det på morgonen.
Innan vi spelar det allra sista så finns det en sång som jag gärna vill spela för. En sång som jag faktiskt trodde skulle bli min första stora hit. Va? Och jag kände liksom med hela kroppen att det här kommer att bli något speciellt. Va? Och det blev en jättehit, men inte med mig. Utan det var som Bert Karlsson hörde min låt. Va? Och köpte min skiva, åkte till studion där Alf Robert som höll på att spela in min platta. Sa till Alfe, spela in den här låten, det blev en hit. Och det gjorde han, och han kom på Svensktoppen med den, och han kom till Bosse Larsson i Nygarn och allt på allting. Va? Och det var inte bara Alf Robertson som spelade in den, utan det var ju också Lasse Stefans, och det var Vikingarna spelade in den, och Lil Nickes och allt vad de hette i Karlssons stall. Va? Och där satt jag med lång näsa i en kvinnaböske och kunde inte göra någonting. Va? För det är ju nämligen så att om man en gång publicerat låt så får vem som helst spela in den. Men jag kan säga att Robertson och jag blev ju riktiga kompisar. Vi var ute och spelade country kors och tvärs i landet och hade väldigt roligt tillsammans med bland annat Kiki Danielsson och Elisabeth Andreasson och Rankan och Råberg och allihopa. Och vi hade fantastiskt kul på den tiden. Nu tänkte jag att ni skulle få höra låten i original, för den ska framföras på skånska, det förstod inte de andra. Då går det så här. Jag ska måga vid Anton, står utan mynt i käpp och han lyckar på dansbanan ner. Bland gröttlöva människor vid gränsen med munnen i ljuset och dansar sig. Han tittar lite åt varann och svänger upp i den till dansen med sin kavalier. Hans hjärta bankar och hans kinder bankar, han mörker och hennes bok och hon ler. Han slutar sänga ut och han tänker tillbaks, det blir som att dansen tjugger. Det var det kvällen när han mötte Eileen här på Vallengrand.
dansen slut. Anton säger sig på vidare omkring. Den ljusa tösen hon är borta nu. Kvar på brunnen finns ingenting. Nej, våra vinnat och tog i Antons arm. Och säger nu är det dags att gå hem. Så vänder hon tillbaks mot byn igen. Och kommunen så åter hon sen. Vad ska man åka med att hon är gammal nu? Han säger hon är honom inte ut. Och vet du fast det var att vi vänt på. Han har kommit tillbaks mot byn. Och nu alla barn som sitter här och väntar och har väntat och har väntat. Ska han inte ta den snart? Ska han inte ta den? Ja, vad tråd jag med. Nu kommer det en annan istället. Ja. Men nu kommer ingen Ann-Kristin idag. Nej, det tar vi Svedala istället. Men nu, förstår ni, nu ska vi ta den sången. Nu ska vi ta den sången. Och det var så att de ringde till mig från Melodifestivalen. Och jag hade ju sjungit på demon då till den här sången, va? Och pratat med Anders Reithov, en av upphovsmännen. Och han berättade att han var uppvuxen med min musik och sådär. Ja men okej, okay, jag har lyssnat på det. Ja men det lät ju likt det som jag gjorde själv. Så därför kändes det naturligt för mig att sjunga det. Och vi skickade in den och sen så ringde de då från TV. Jo, den hade ju kommit med om jag ville komma upp och sjunga den. Och jag var lite sådär, för de hade frågat mig tidigare och jag hade alltid tackat nej, för jag tyckte liksom att Melodifestivalen, det var inte mitt feeling och passant riktigt där, tyckte jag. Men så började jag fundera då, jag har ju många kamrater som jag har jobbat med under årens lopp, Lasse Berghagen, Sten Nilsson, Lasse Holm, Siv Malmqvist, ja, Lill-Babs, min fru Monica, alla har varit med i Melodifestivalen, Monica har varit med 4 gånger. Så tänkte jag, Hasse, om du nu någon gång ska vara med i Melodifestivalen så är det hög tid nu. Ja, så jag tackar ja. Och jag åkte upp till Örebro och då träffade jag Jannike där. Och då sa jag så till Jannike, nu ska vi in och göra ett bra jobb, Jannike. Vi ska bara se till så att vi inte kommer sist. För jag ska snart växla ner min karriär nu och jag vill ju inte bli ihågkommen som han som kom sist i Melodifestivalen. Det är ju jävligt bra det där, så det vill man ju inte. Nej. Så. Så hoppas vi att vi hamnar mitt i ja, resultatlistan. För att vi skulle gå vidare hade jag inte en tanke. Men det gjorde vi ju när Roger. Och vi kom till Helsingborg. Och jag tänkte, kul. Då får man sluta Melodifestivals äventyr på hemmaplan. Alla mina kompisar kan komma och titta. Det är ju ändå Sveriges största turnerande cirkus som jag åkte med. Jättestort. Och komma hem till Skåne där de förstår vad jag säger och sånt. Det behöver mig till. Det var ju jättekul. Och ni vet, när vi kommer in på arenan i Helsingborg och taket skulle lyftas. Så tryck. Så de blåste hela vägen till Friends Arena till finalen. Och när vi kommer dit så sa jag till Annika, nu ska vi bara se till att vi inte kommer sist. För här är det tufft. Här uppe i Stockholm, här pratar de fort och här är en helt annan livspuls än vi har här hemma. Så det, här gäller det att ligga i alltså, och ge i hjärnan. Och ni vet, då hade de gett oss startnummer 12. Det var en liten hedersbetygelse, för jag var äldst i hela startfältet. Jag kunde vara moffar till alla de andra. Men vi kommer ut på vår 12:e startplats och börjar dra igång. Och 35 000 människor reser sig upp och börjar sjunga och dansa där mellan stolarna. Sicket ryck det blev. Ungarna hade gjort sådana skyltar. Heja, Hasse stod där. Det var tusentals sådana små skyltar. Och jag stod där och tittade och jag höll på att börja böla. De gillar ju det. Och jag hade fick liksom skärpa mig riktigt. Gubbe, håll nu igen. Du kan inte stå och böla framför kameran. Nej.
Men jag lyckades behärska mig. Och sen så, när det var över så skulle vi då gå runt och så skulle vi gå ut och sätta oss i något som heter Green Room. Det var mitt ute i publiken. Och för säkerhets skull så skulle man ha en kamera in i huvudet. Fall i fall när man då fick rösterna då att det skulle ryka i ögonfrågan eller det skulle komma en tår eller någonting så skulle de ha det på bild. Ja visst. Och ni vet så skulle ju Europa rösta först. Och det första landet röstade Hassingapoy. Andra landet Hassingapoy. Tredje landet Hassingapoy. Och jag tittade på Magnus Karlsson, han hade inte heller fått någon pengar. Vi sjöng ju på svenska, han och jag, alltså det var ju värdelöst. Alla de som sjöng på engelska, de fick ju poäng. Men, sen kom ju Israel, Hasse 10 poäng. Va? Kolla, jag tänkte, vad är detta? Men sen så kom jag på det ju. De hade ju för några år sedan ett bidrag som gick såhär hoppa hula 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 hoppa hula. De tyckte nog att jag var lite lik det. Alltså. Det var lite igenkänning sådär. Alltså. Så jag fick 10 poäng. Och sen så då när svenskarna började rösta. Då kom ju den lilla gubben som en kanonkula genom hela startfältet. Och vi slutade på fjärde plats. Och jag sagt, för oss så var det en seger. Och jag vill passa på att tacka alla er som röstar och röstar och röstar så vill att vi kom dit. Tack ska ni ha för hjälpen. Och jag kan säga direkt att mitt liv har inte varit så likt sen Melodifestivalen. Så jag, alltså i början där, nu har det lugnat sig lite va, men i alla fall varje vecka får jag fria brev va. Och det är sådana glödande känslor. Och det är ju inte från damer i min egen ålder, nej nej. Det är från tös och från 3,5 år. Jag fick ett sånt fint mail från en mamma då. Så skrev hon, vi har en liten dotter som heter Signe, hon är 3,5 år. Hon samlade hela familjen, så ställde hon sig på golvet och så klargjorde hon tydligt och klart att nu är det så att jag är kär i Hasse Andersson. Så sa mamma, ja men det är ju mysigt, han verkar ju vara en mysig gubbe. Men tycker du inte han är lite för gammal? Hasse är inte gammal, han är pigg. Det är så kärt. Jag fick blommor av en liten flicka i Halmstad, alltså, så att det var ett kort i mitt rött hjärta. I det röda hjärtat har du limmat fast en liten tand. Här får du min första tand som jag tappade. Det är så mycket kärlek och det är så fint. Man blir så himla glad. Jag ska bara säga att jag var uppe i Luleå och spelade. Så kom en mamma, då hon hade son till lille William, han var 4. Och så jag läst sagor för William så länge jag kan minnas och han har alltid älskat oss. Sen du kom in i vårt liv så går det inte med sagor längre. Nu ska han varje kväll höra samma artikel ur Vi i Villa som handlar om när du planterar bärbuskar på din tid. Va? Kan vi få varenda dag? Varenda dag ska jag höra det. Det är kärlek. Det är kärlek och jag är så glad, jag är så stolt att jag får uppleva det. Alltså jag har fått en ny vår och det var ju fantastiskt. Att man fick göra en sån resa med Änglahund, det var ju stort. Men att jag fick göra det en gång till innan jag drog mig tillbaka, det är helt fantastiskt. Och nu ska vi naturligtvis spela sången som satt igång hela cirkusen. Kan vi ta den som allsång? Vilken entusiasm! Jag frågar en gång till, kan vi ta den som allsång? Ja! Yeah! Så ska det låta. Om vi gör lite prov så får vi se hur det går. Det var dans och håll igång. Upp på bloggen natten lång. Det var... Det kommer till bli makalöst bra detta med musik. Då kör vi så det ryker. Ja, det var dans och håll. Ja, det var dans och håll igång.
som elden oförlös. Dagarna på Sjöbo var vilda och de svingade av sin tön. Det var sent en kväll, vi hade spelat på en marknad. Bort och frusen stod jag kvar, och om scenen en stor dagsamma. När jag hörde någon mumla något om sakna. Där i gräs satt en man och en liten hund. Hej du spelman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. När vår Herre släckt och livets låga. Det är dags att lämna denna jord. Får man ta hunden med sig in i himlen. Han är snäll och han har varit en viktig vän. Han är krig och fin och skatten är inte tom. Får man dig nu spelar man. Jag svarar lite enkelt som man gör. Min hund kommer säkert i himmelen när den dör. Någon rymmar, det är dags att åka hem. När jag satt där i bilen tänkte jag på frågan igen. Hej du spelman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. När vår Herre släck och livets låga. Det är dags att lämna den här jord. Får man ta hunden med sig in i himlen. Han är snäll och han har varit en riktig vän.
så viktig att han förtjänar ett ärligt svar. Men nu kan sova viktigt någon hundar som döller på jorden stanna kvar. Hej du Spiderman, kan du sova på min fråga? Det är jag och jag menar varje år. När vår herre släck och livets låga, och det är dags att lämna den här ord. Får man ta hunden med sig in i himlen? Han är snäll och han har haft en riktig vän. Han är klok och fin och skatten i betal. Får man dig en Spiderman då blir jag glad. Får ni kanske? Får man ta klass, det är där. Jag älskar mig. Sista gången! Får man ta hunden med sig in i himlen? Han är snäll och han har varit en riktig vän. Han är klok och fin och skatten i betal. Får man dig en Spiderman då blir jag glad. Ja, får man dig en Spiderman då blir jag glad. Tack ska ni ha för en toppenkväll. En riktigt viktig höjdarkväll. Vill ni så ses vi ute i foajén och kommer ut och signerar mina boxar och mina böcker och mina skivor och grejer och allt. Och Jannicke kommer att signera sin skiva, Kammar Pågar och Kammar Pösmål. Ha det gott och tack för att ni kom!